Hej och välkomna till ett specialnummer av Växjöpodden. Idag från Myresjöhus Arena. Här har vi allsvensk hemmapremiär för Växjö DFF i strålande solsken, får man väl säga. Helt fantastiskt. Lite blåsigt, men fantastiskt väder, måste jag säga. Vi har fått soliga platser också. Och det är väldigt bra drag här, så podden kommer nog inte bli lika lång som den vanligtvis brukar vara, för då krackelerar våra röster om vi ska fortsätta så länge. Vi har ju riktig fotbollsfest här idag. Växjö DFF mot Djurgården. Och än så länge är det 0-0. Men vi väntar nu på den andra halvleken. Jag försöker peppa publiken, för min dotter tycker att jag är lite pinsam och vill att mamma ska dämpa sig lite. Men det är ju inte så länge vi har varit med allsvenskan. Det är klart att DFF måste ju få igång en riktig hejaklack. Och jag tänker att jag kan vara ett bärande element i den. Jag tycker att du har gjort det ganska bra hittills faktiskt, för att säga. Det har varit rejäla sånger och annat. När barnen skäms, då vet man att då ligger man på rätt nivå. Ja, det stämmer säkert väldigt bra. Hörrni, det här är verkligen ett exempel på idrottsstaden Växjö. Ja. Inte nog med att vi idag har allsvensk fotbollspremiär här bakom oss, utan strax, och bara ett par hundra meter åt andra hållet, så spelar Lakers sin tredje finalmatch lite senare. Anna, du ska dit. Jag ska dit. Det är ett tufft jobb att vara kommunstyrelsens ordförande i Växjö, men man måste ju visa laget att man stödjer dem. Så först blir det fotboll här och sen blir det ishockey lite senare. Och då hoppas jag på att det blir tredje raka. Jag var ju lite kaxig för en vecka sedan ungefär, när Smålandsposten bad mig att tippa tillsammans med lite expertkommentatorer och riktiga ishockeyexperter. Då fick jag ju möjligheten att säga vad jag trodde att det skulle bli. Och då sa jag tror att Växjö är så jäkla samspelta nu. Och nu har de fått vila lite, så de kommer fixa det här på fyra raka. Och alla andra hade så här 4-1, 4-2, och det blir jämnt och så vidare. Jag ser bara det att jag verkar ligga rätt bra till min tippning. Men vi hoppas att du ändå inte blir för headhuntad till att bli expertkommentator i hockey istället. Det vore ändå inte så bra. Jag tror att det är rätt lugnt. Men jag är lite osäker på hur mycket man vågar heja. Idag ska de givetvis vinna också. Det får vi heja på. Men sen när de ska iväg, så är frågan imorgon. Så är frågan, eftersom vi vill ju väldigt gärna ha hem guldet på hemmaplan. Inte minst för att vi också ger tillstånd till öppet till 5, för att de ska få fira sitt guld ordentligt. Men jag tänker ändå att jag kan tänka mig 4 raka snabba. Okay, jag behöver inte dra ut på det. Nej. Jag vet att det är mycket pengar vid varje match, och jag ser gärna att de vinner hemma så att man får vara där. Men jag kan tänka mig ändå att handlar det om vinst, så kan jag tänka mig att det blir 4 raka. Dessutom får jag ju rätt då. Och det är väldigt bra. Nu är matchen igång här vid. Nu börjar man ju bli sugen på att gå tillbaka istället. Men ska vi inte säga någonting? Det strömmar ju nämligen in folk här nere också. Som är då gamla tipshallen. Jag ska gå dit sen. Det är bomässa och trädgårdsmässa och lite sådana här saker där. Så att... också intressant för oss husägare. Jag tänkte att jag skulle kolla in det imorgon och se, men då kan jag höra med dig först om det var lika bra som det verkar vara. Men det verkar vara välbesökt i alla fall, för det var ganska fullt på parkeringarna här. Och alla har tyvärr inte kommit till fotbollen. Nej. Det kan man väl säga att till er som tittar på det här, men som inte är här. Faktiskt. Ändra på kom det. Nästa gång, för det är faktiskt, de spelar riktigt, riktigt bra fotboll. Det här är alltså högsta svenska nivå. Det är damallsvenskan som vi har här i Växjö. Och det ska vi vara väldigt glada för, och se till att stötta de här tjejerna som spelar här nere. Damfotboll gillar jag ju väldigt mycket. Det är ju så att här sköter vi filmningen. De håller inte på med så mycket filmning där nere nämligen. Så jag gillar damfotboll väldigt mycket. Och nästa chans är då den 6 maj 14.00 här. Mot Piteå, va? Yes, Piteå. Mot Piteå. Då har de åkt långt. Då gäller det att vi är där och visar vårt stöd. Ska vi säga någonting? För det är ju så här. Du är ju lite grann vår chefsmeteorolog, Oliver. Prognoser och sånt. Ja, precis. Jag tänker vädret. Det är ju en sån här ständig snackis när det gäller Växjö. Och de här två senaste dagarna så får man väl ändå säga att det är inte Växjöväder i alla fall. Nej. Jo,
Det är det. Detta är nya Växjö kan man säga. Här är det klarblå himmel, lika blått som vi hoppas på valresultat i höst. Dessutom strålande sol. Igår var det ju ännu varmare. Idag är det lite blåsigare. Men vi tror på att vi får att sommaren nu har kommit med besked. Och inte bara så att säga den här utdragna kalla vintern, utan att nu finns det skäl att hoppas på också gott om sol och blå himmel framöver. Inget regn, ingen nederbörd, ingenting sådant, utan bara trevligt väder som vi kan njuta av. Jag konstaterar så här nu att detta var en podd helt utan politiskt innehåll. Vi har pratat sport och vi har pratat väder. Oh. Och sammanfattar det hela med att den som säger att de inte har någonting att göra i Växjö idag, den får nog förklara sig lite mer. För om man inte är på fotboll, inte är på hockey eller inte är på bomässan, så eller ut och njuter av vädret. Exakt, då sätter man sig utomhus och får lite sol på näsan tycker jag. Vad bra slutord tycker jag. Ska vi gå ner och kolla nu? Ja, nu får vi kolla vidare på fotbollen här. Ska du säga hej då? Tack för att ni tittade. Hej då! Hej då! Hej då!